du? Jag har bröd i halsen. Har du bröd i halsen? Mm. Jaha. Jobbigt att andas. Är det jobbigt att andas? Ja, det är tufft. Jaha. Äta. Klarar snart du det? Jag är ett helt bröd kvar här också. Mm. Nu har jag bröd i halsen. Igen. Och sen. Alltså det gör ont i min hjärta. Det här är tufft för mig. Är det tufft för dig här att käka bröd? Det är tufft för samhället. Man sväljer och så pratar man. Så lägger man så här. Oh my god, I'm gonna go to the next one.